Nu är vi i Katrineholm i Serestugan. Här har vi en jäkla massa stigar att välja bland. Jag tycker vi kör en max 3. Ja men kör på 4:an då för fan då. Herregud alltså. Är du ready då? I'm ready. Let's go then. Vi ska följa svart, Emily. Nu följer vi svart. Gör! Helt fel växel. Jag hoppar av. Jag var inte beredd på det där. Nej, det var inte jag heller. Fan, vad svårt det var att se vart den tar vägen. Jag har halt. Oj, här kommer en spång. Ja, spårdropp. Ja, det var inte mycket. Det var ingen vidare. Ja, det gick ju i alla fall. Och typ rulla ner. Höll cykeln. Det var jag. Va? Höll cykeln. Ja. Ditt första dropp. Det tror jag. Ja men herregud, jag åkte ner med framdäcke. Oh, ditt nylagade. Din länkage. Är du upp här eller? Ja, här. Jag tror att det här är mer rätt. Inte upp där. Ja, jag tror det. Jag vet inte om det här är en riktig linje, men det är uppenbart att någon har kört här i alla fall. Åh nej, tappa trampan. Nej, jag klarar inte. Jävlar. Kuk. Ska du ha sönder den, ser det väl här du ska göra det, så är det bara åka tillbaks med. Jävla rövnullande skitjävel. Jävlar. Vad fan är det där? Det kanske är dit, vi kanske kommer dit. Nej, det tror jag inte. Jag tror man ska svänga in. Vi ska vänster där framme i alla fall. Ja, vi får se. 2 seconds later. Hehehe.
Ja, men hallå. Tror de på dig själv, eller? Ja, det där var läskigt. Nej. Är det hitåt, eller? Ingen aning, men jag antar det. Jajamän. Teeter totter. I'm a dirty teeter totter. Ja, den var lagom lång, hörru. Ja. Ja. Ding.